Netinho. Så hänger in den här och här kommer inte målet. Här går det tiden i mål! För Netinho som släpper vidare. Jätteläge för 1-1 och kommer rörning ut. Inlägget är bra, där är Antonsson och där är Vajo. Oskar Johansson in mot Magashi och så Netinho som spelar in i mitten. Netinho skjuter upp mot Oskar Johansson och här då Johansson. Johansson går på slut strax utanför. Netinho, fin liten sak här på kanten, hur han tar sig förbi en gång, två gånger och får in bollen dessutom. Oskar Jansson ut mot Netinho. Netinho får in den där och här! Så nära självmål. Och Wahlqvist får till slut undan men bara till Netinho. Netinho! Netinho! Netinho med skottet som smid. Magashi, nu gör han sitt och Värnamos första i allsvenska. Kvar i spel. Netinho springer på den här istället och han vinner bollen också. Nu kommer Netinho fram och Netinho spelar. Och vilket läge för De Vries! Och det blir Johansson i mål! Tihi ser löpningen från Netinho som är kvick. Hur långt kommer han? Ser Oskar Johansson där inne. Här kommer Johansson med avslutet. Dahl får ut den här nu till Netinho. Kan sätta den direkt mot Johansson. Oskar Johansson över mot Antonsson!